Välkomna fram vår huvudartist här idag, håller jag på att säga. En häftig kille som var med i Melodifestivalen första gången 2016. Han föddes i Kinshasa, Kongo, en sommardag för snart 27 år sedan. Och här i Sverige inledde han sin karriär som fotbollsspelare på elitnivå i Örebro SK. 2016 tävlar han alltså i Melodifestivalen med låten Put Your Love On Me som han själv varit med och skrivit. Det slutade med en 10:e plats i finalen och låten sålde platina och har streamats över 9 miljoner gånger. Han bestämde sig för att sluta med fotbollen och satsa på musiken. Det gjorde han rätt i. Idag, alldeles nu, precis här på Stora torget är han hos oss i Linköping. Och han kommer garanterat att få hela torget att gunga. Hej! Välkommen upp på scenen, Boris Vinnie! Tack så mycket, tack så mycket. Linköping, hur mår ni? Hörrni, jag måste bara säga, ni är hur coola som helst som trotsar det här vädret och bara står här ute och delar den här dagen med oss. Jag hoppas att de här låtarna kommer få er att dansa lite. Är ni sugna på att dansa lite? Ska jag filma? Eller? Ja! Ja, men underbart, då ska jag inte prata alldeles för länge. Här kommer lite sköna och varma sommarlåtar. All right, skulle vi kunna få classic? Vi ska ta fram det tillsammans. Hörrni, för er som inte vet vem jag är så heter jag Boris René. Har varit med i Melodifestivalen 2 gånger. Och första året som jag var med i Melodifestivalen 2016 så hade jag med en låt som heter Put Your Love On Me. I den här låten så finns det ett körpaket. Och som ni ser så har jag inte med mig en kör här. Så jag skulle behöva eran hjälp. Tror vi kan göra det tillsammans? Yeah. Underbart. All right. Så det kommer komma ett parti där vi ska sjunga så här. Yeah, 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 yeah. Tror ni klarar det? Yeah. Underbart, jag älskar energin. Fantastiskt, fantastiskt. Men jag räknar in er så testar vi det här tillsammans, okej? Okay? Är ni med? Ja. 1, 2, 3, och yeah! Yeah, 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 yeah.
Det är facit, ni är facit. Underbara. Så när det partiet kommer, då trycker vi på, krammar vi på. Är ni redo? Ja! Är ni redo? Ja! Så ja, Hemi. Linköping, en stor varm applåd till er själva också för att ni är så underbara. Tack så hemskt mycket för att ni bjuder på er själva. Det värmer mitt hjärta otroligt mycket. Nu ska vi göra så här. Nu har jag redan testat er. Ni har bevisat att ni är grymma på att sjunga. Är ni grymma på att dansa? Ja, det var lite tveksamt där. Alltså. Vi testar det. Vi kör en låt som heter Shut Up and Dance. Hoppas jag kan värma kropparna lite här. All right! To be together, bound to be together. She took my arm.
Underbara. Och ni kids här framme också, ni är helt fantastiska. Kan vi applådera de här kidsen som är här framme och dansar? Helt underbart. Så kul att få se er köra. All right. Nästa låt som jag tänkte köra för er heter Hurt Kiss. Och den här låten körde jag andra gången jag var med i Melodifestivalen. Så om det är någon som känner igen den så får ni jättegärna dansa med och sjunga med som ni precis har gjort. Grymt. Är ni redo för den? Ja! All right. Kör på Hurt Kiss. A future that I can know on, yeah. Oh, looks like a fucking treasure. And I really need to find, I really need to find out more. You don't say, hey, come on. Oh, she's beautiful, oh, so beautiful. Oh, she's beautiful, oh, so beautiful. Oh, she's beautiful, oh, so beautiful. You got me feeling so good now. You got me feeling so. She's